när jag målar. Då målar jag olja, akryl eller akvarell, olika tekniker. Och det är oftast landskapet som inspirerar mig. Om man hamnar här, då är det ju Östgötafälten, horisonten och sen är det lite klart om där. Så. Jag försöker inte liksom måla av landskapet rakt upp och ner som det är, utan jag försöker vill hitta ljuset och alltså känslan av det som ligger bakom landskapet i färg och ljus när man ser det. Och följa årstiderna, de här fantastiska himlarna som finns också. Nu ser jag så färgen räcker här också. Vad snor med färgen? Nej, det räcker. Den här heter Lila landskap. Och den gjorde jag plåtarna när jag nyinflyttade. Det här är inspiration från Omberg. Och nu har jag tryckt ett par till.